Som i alla fysiska övningar är det bra att värma upp kroppen innan aktiviteten påbörjas för att förhindra sträckningar och skador. Som figurant så får man ta emot mycket stryk. Det är ju det som är lite meningen. Med stort engagemang från hundarna delar smällar och bett ut på löpande band. I vissa fall då man inte ens är beredd på det. Viktigt är då att skydda sig. Som tumregel ska man inte ha för mycket skydd på sig så att det hämmar för själva figurantarbetet. Man måste kunna röra sig obehindrat. Här kommer lite exempel på vad man kan ha för utrustning för att lindra smällarna något. Suspensoar. Skyddsbyxor. Skyddsväst. Innerärm. Tandskydd. Skor med bra fäste. Och någon typ av överdragsklädsel. Detta moment kräver ingen särskild träning utan övas i samband med övriga moment. För vissa personer kan anpendlingen med skyddsarm orsaka problem, men det är mest en vanlig sak. Dessa moment är tekniskt svåra och fordrar långvarig träning. I och med att överfallet i lägre klass utförs stillastående och på 2 meters avstånd är det viktigt att figuranten inte vrider runt kroppen i överfallet utan fullföljer slaget i riktning mot föraren. I detta exempel försöker inte figuranten att nå föraren. Överfallet saknar helt kraft samt att det inte är riktat mot övre delen av förarens kropp. Här annonserar figuranten överfallet genom en blick bakåt. Överfallet är kraftlöst och figuranten söker inte nå föraren. Även i detta exempel är slaget för lågt riktat. I högre och elitklass utförs överfallet under transporten och momentet är tekniskt svårt. Att tänka på för figuranten är att hämta kraften i armpendlingen och inleda slaget när höger arm är i övre läget av pendlingen. Inte annonsera överfallet genom att exempelvis böja sig framåt. Rikta överfallet mot övre delen på förarens kropp samt att fullfölja överfallet genom att försöka nå föraren. Alla figuranter har olika rörelsemönster och därför kommer överfallen att variera. Men genom att följa dessa anvisningar kommer utförandet att bli mer lika. Here we go.
Momentet är tekniskt lätt, men erbjuder ofta stora svårigheter då det gäller att bedöma kraften i hundens angrepp. Viktigt är att inte tveka vid själva angreppet, utan bestämma sig snabbt om att stanna eller inte. Här ses figuranten springa alldeles för långsamt. Momentet är tekniskt svårt och bör ägnas förhållandevis mycket tid. Överfallet ska utföras mot föraren och det är hundens angrepp som avgör när figuranten ska stanna. Då hunden ofta kommer rakt mot figuranten är det lätt som figurant att göra undvikanden. Men överfallet ska vara riktat mot hundföraren och figuranten behöver stålsätta sig inför uppgiften. I detta exempel viker figuranten för den fingerade hunden. Här reser figuranten inte hotet förrän han tagit några steg. I detta exempel väljer föraren att undvika figuranten. Figurantens agerande är rätt. Bibehåll den bana där föraren befann sig innan undvikandet. Figuranten ska inte jaga föraren. Momentet är tekniskt svårt och måste övas mycket. Släppandet är förhållandevis enkelt och tränas i samband med motprovet. I likhet med de andra momenten är träning utan hund avgörande. I detta exempel viftar figuranten på ärmen. Detta blir en retning för hunden som tar bort en del av hotet. Här väljer figuranten att gömma sig bakom ärmen och hotar tills den sänks.
Momentet är tekniskt lätt men erbjuder ofta stora svårigheter då det gäller att bedöma kraften i hundens angrepp i korgen. Viktigt är att inte tveka vid själva angreppen utan bestämma sig snabbt om att stanna eller inte. Figurantens förflyttning sker på tävlingsledarnas tecken och ska ske så att hunden hamnar 90-120 grader i vinkel mot figuranten. Om hunden ligger utom synhåll för figuranten kan en förflyttning rakt fram ske. När hunden angriper ska figuranten stanna, men låt hunden hålla bettet något steg. Figuranten ska senare stanna och erbjuda ett litet motstånd i armen, men inte frysa helt. Om figuranten skulle ramla ska denne försöka resa sig i samma steg så att det blir som en rörelse. I detta exempel är figuranten alldeles för lång vid sin passivitet. Här lyfter figuranten upp ärmen och låser den och pendlar inte med ärmen vid nästkommande förflyttning. Momentet är tekniskt relativt lätt och kräver ingen mera omfattande träning. Svårigheten består i att ta emot hunden utan att stanna för tidigt eller ramla omkull. Här tittar figuranten på hunden vid angreppet samt överarbetar kampen efter angreppet.